Hej allihopa, nu är jag tillbaka med en ny video. Och om ni skulle höra massa ljup, bara ägna det där inifrån. Det händer alltid när jag spelar in videos. Och så är det lite stört med ljuset nu här. Får bara, så där såg ni fräxen. Och i den här videon tänkte jag berätta hur jag tror min syn är. För jag märker ibland att jag inte ser, inte helt klart tydligt med nära håll ibland. Men jag ser heller inte jättedåligt. Jag vet inte vad det beror på riktigt. Nej. Men nu har senaste tiden jag vet jag inte hur min syn är. Jag tror jag har fått sämre syn. Jag tror det. Annars har jag alltid trott att jag har fått bättre syn. Fast jag har jättestarka glasen. Det finns sådana som ser lite bättre men sen får jättesuddigt. Ni kan testa dem. Det här är ju real. Jag har ju sagt 1000 gånger så det är ju det. Det är ju så, det är lite tråkigt. Jag önskar att det var fejklasser. Varför går man bara på fejklasser? När det är slöseri på pengar. Nu kan lägga pengar på annat. Och det är ju mycket bättre. Fast jag är nöjd över dem ändå. Mina glasögon. De sitter bra. Och de passar mig. Och jag måste kolla mina ögon igen och se hur de är. Och det speglas lite ändå. Men ändå. Jag tycker de bara jobba hatten på heltid nu. Varje dag, hela tiden. För att jag tycker det är skönare att jag ska se klart och tydligt, man ser det man vill se då. Då ser man mycket bättre. Och då blir synen kanske bättre, fast det är inte alls så. Om ett tag måste jag gå och kolla synen igen. Om hur, för er som känner till om syn och ögon så titta inte på den här videon, det kan bli lite känsligt. Jag tycker också lite känsligt, men nu försöker jag prata om den då. För er, hur ni tycker det. Har ni glasögon kan ni kommentera. Jag har, det ser ni ju. Egentligen jag inte vill ha. Om jag inte hade dålig syn, då hade jag inte haft. Då ska jag sitta i varje video utan glasögon. Ni kan se, så här ser ut med och så här ser ut utan. Ni ser hur det blir utan. Jag ser liksom inte tiden härifrån när man egentligen borde kunna. Tiden när jag spelar in och jag ser, den är där. Där när jag spelar in. Jag ser liksom inte, det är det som är det sjuka. Men när jag tar på mig då är det klart och tydligt. För jag tror det står... 25 innan jag tror på mig. Så ni förstår. Att det är lite så här. Krisläge på mig. Kanske börjar se dåligt nära håll. Och det vill inte jag. Då måste jag ha progressiva. Allt jag har på mig. Och det blir lite jobbigt. Jag måste gå och kolla min syn. På nära håll. Hur det är. Så det är viktigt. Så här tror jag om ögonen. Att de blir lite sämre. Och det tycker jag är lite tråkigt faktiskt. Ja, men jag tror det kan bli bättre på någon dag. Jag vet inte. Min måste se också dåligt. På nära och långt håll. Fast som ser sämre på långt håll. Ja, på nära håll. Det vet jag. Ja. Men det är vanligt med glasögon. Så det är tur. Jag kan inte behöva känna mig ensam. Nej. Det är många som är. Ja. Det var den här videon. Gilla. Kommentera. Prenumerera. Så hörs vi nästa video. Kommentera vad ni vill se till nästa video. Jo. Nu ser vi vad det blir. Nästa video. Gilla. Kommentera. Prenumerera. Se på ringklockan där. Så missar ni aldrig nästa video. Men ha det bra. Så ses vi då. Hello.